Okej, vi ska få veta ytterligare mer spännande saker om en annan konstförening. Och det är konstförening som heter Galleri Syster, och det är Anja Persson som är här för att berätta om Galleri Syster. Och Anja, hon har valt som rubrik konstföreningen som icke-kommersiell plattform. Och Galleri Syster är alltså ett konstnärsdrivet galleri som finns i Luleå, och det är föreningsformen som är bas för detta. Och Galleri Syster vill vara en mötesplats för samtida konst och ett rum för samtal och diskussion. Och du ska prata lite grann om på vilket sätt som samtidskonsten behöver en scen utanför storstadsregionerna, eller hur? Och på vilket sätt som konstföreningen kan fungera i det här behovet då, som mötesplats. Och det här igen då, hur man kan arbeta som icke-kommersiell plattform och vilka demokratiska betydelser som det har att dessa mötesplatserna och plattformarna finns. Ja, ungefär så, eller hur? Anja Persson är från Galleri Syster i Luleå alltså. Just, varsågod. Och så har jag lagt till en punkt efter att ha pratat med dig. Ja, lysande. Om Galleri Syster feminismen. Ja, just det. Galleri Syster och feminismen. Vad trevligt. Ja. Så nu har jag skrivit om lite. Ja, men jag börjar med att presentera vårt galleri lite kort. Vi är ett konstnärsdrivet galleri i Luleå. Och det startade 2006 som en del av en feministisk konstförening som höll på med mycket skrivande. Det gjordes en tidning och vi hade läsecirklar och så. Så fick vi möjlighet att hyra en ateljé. Och då hade vi just läst så här Virginia Woolfs Ett eget rum. Så vi bara, ja, den tar. Och det kändes jätteväsentligt. Och när vi hade fått den och börjat jobba där, en del systrar av systrarna delade på den här ateljén, så såg vi att vi hade ju en hall som vi kunde bygga om och ha till möteslokal. Sen när vi hade byggt om den och fått 9 kvadratmeter stor yta, så såg vi att men det är ju en möteslokal, det är ju ett jättefint galleri. Och så började vi driva Galleri Syster. Och då gjorde vi det ganska så omedelbart på så här stort allvar. För att när vi såg den möjligheten så kände vi också att gud vad vi har hållit på att gnälla liksom. Att vi inte får se vad vi vill se och så uppe i Luleå. Så då bestämde vi oss för att nu ska vi öppna ett jättebra galleri och visa all jättebra konst som vi har längtat efter att se. Och träffa alla dessa bra konstnärer som vi vill träffa. Så man kan säga att vi driver liksom galleriet av någon sorts lust och nyfikenhet. Så vi ställer inte ut oss själva. Utan vi ser till att få upp konstnärer som vi vill träffa. Få lite nya kompisar. Och så gör vi lite andra saker. Basen är liksom nyfikenheten på samtida konst och utställningsverksamheten. Men vi tycker det är jätteviktigt att vara en fungerande mötesplats för konsten och för diskussionen. Både liksom, inom oss i föreningen och utåt mot de som bor i Luleå och Norrbotten. Så den diskussionen förs i många lager. Och för varje utställning som är uppe hos oss så är det viktigt att konstnärerna kommer. Så att det blir ett konstnärssamtal och möten där med publiken. Och att vi vill också hinna träffas. Får gärna vara några dagar uppe i Luleå och bygga sin utställning. Och nu har vi utvecklat också verksamheten till att vi driver Galleri Lilla Syster. Eller projektet Lilla Syster. Så vi har en ungdomsverksamhet. För att man ska hitta, som ung ska hitta vägarna in i konsten. Andra saker sådär, en hockey och så som man håller på med i Luleå. Så det är många. Det finns ett gäng lilla systrar nu som kommer framförallt från gymnasiet och har stannat något år och börjar liksom ordna med det här själv. Det är ett ganska spännande projekt. Och vi ordnar också med så att man får mentor om man vill, en konstnär. Om man är lilla syster. Och alla vi som är med i galleriet, vi är ju konstnärer eller skribenter och så. Så de kan få oss som mentorer eller andra vi hjälper till att fixa. Ja, och då är vi ett galleri som vilar på feministisk grund. Så jag ska försöka förklara det. Och det är väl så då att vi verkar i ett väldigt mansdominerat Norrbotten. Ett Luleå. Jag bor granne med Masugnen. Så det gör saker med stan.
Och så är det mycket hockey och basket. Men det är inget fel med det. Men det måste finnas plats för alla. Och då kändes det viktigt att få liksom, våga uttala de där orden och att vara feministisk och försöka ha det i tanken. Och då, det innebär liksom, vi är inte alls separatistiska, vi visar konst av män, vi tar, bjuder upp män, det är män med i föreningen också, inte jättemånga, men de är välkomna. Men de får gå med på att vara en syster. Men säger stopp. Ibland kan de säga att de vill vara en bror, men då säger vi stopp, det finns andra brödraskap. Och det som är liksom vår, det är väl att vi vill liksom göra, vi vill göra lite skillnad, att man försöker omkonstruera och vara lite medveten helt enkelt vad man visar och varför. Och det genom att hålla ett feministiskt samtal vid liv, och då håller vi på så här hela tiden och försöka vidareutbilda oss genusmedvetenhet och sådär inom föreningen och tillsammans med våra sambos som vi har nu, för vi har flyttat, jag ska berätta mer om det. Ibland vidareutbildar vi oss också tillsammans med allmänheten, för de vill också vara med, och det är ju jättekul. Så då bygger man liksom upp en feministisk medvetenhet och en gemensam upplevelse kring det där som gör att det färgar ju vår verksamhet på ett sätt. Så det blir, i den utåtriktade verksamheten så kanske det inte syns så här direkt, men det blir som en indirekt feminism på något sätt. Och det handlar också ganska mycket om ett förhållningssätt i arbetsprocessen i föreningen, tänker jag. Att man hela tiden försöker se på den processen som en föränderlig organism och försöker fundera ut hur man ska hantera alla maktstrukturer och sådär. Så det är ganska spännande att jobba så. Och en del av den här vidareutbildningen har vi arbetat tillsammans med våra sambos då, Teater Scratch. Vi startade ett projekt som hette Genushjärta för något år sedan. Vi sökte pengar från Kulturbryggan och fick det som ett uppstartsstöd. Och då fick vi tid att jobba ihop och lära känna varandra. Och så gjorde vi en massa workshops och sådär. Bjöd upp jättespännande människor och så fick vi lära oss en massa om feminism och sådär. Och det var då vi också började bjuda in Luleborna, för de var också sugna. Och så då att vi bor lite... Alltså Luleå, det ligger då 160 mil norr om Malmö. Så när jag ska åka hem härifrån så tar det ett dygn. Och det är 100 mil norr om Stockholm. Så det har ju betydelse, kan man säga. Och då känns det som att det är en ganska, att det är en politisk handling också att se till att hålla ett livaktigt galleri med samtida konst där uppe. För att det behövs fler röster, vi kan inte bara ha en kommunal konsthall. Så. Och då är det bra också att vi kan ha det här icke-kommersiella som vi pratar om i ryggen. Liksom, så att man stärker den här positionen av att verka i ett demokratiskt landskap. Så. Och det är också en anledning liksom, till att vi finns, det här långa avståndet. För då finns det två möjligheter om man inte trivs. Att man flyttar eller så gör man någonting åt det. Och det är ganska roligt att göra någonting åt det själv. För då får man ju bygga det man vill ha runt om sig. Sina egna strukturer och så. Så det finns ju en rolig maktsak i det. I tomrummen. De kan man utnyttja. Och nu har vi hållit på ganska länge så att nu räknar ju Luleå i alla fall med oss. Ibland kan det kännas som att de tror att vi är en institution och förväntar sig saker av oss. Så får vi påminna dem om att vi är ideella. Ja, men så det med geografin har stor betydelse. Men det är inte bara en nackdel. Och så har det betydelse också att man, i alla fall för vår del, att det var viktigt för oss att vara så himla på allvar med en gång och försöka söka pengar och följa MU-avtal, betala konstnärerna. Och att alla som kommer upp måste ju få resan betala, det är ju ganska långt, det kostar pengar och alla frakter och sådär. Så man kommer in i liksom ett allvar ganska som en gång.
Och det har vi sagt också, att kan vi inte betala konstnärerna så lägger vi ner. Och det är ganska bra att ha det som en regel. Och så har jag tänkt lite på det där med varför vi skulle vara med här. Och det var kanske att vi var en konstförening, som du formulerade, delvis på nya premisser. Sådär. Och då är jag inte helt insatt på vad en annan konstförening är. Funderat på vad det handlar om. Och då tänker jag att det där med Sveriges konstföreningar, att det är en ganska... Att det är en viktig... Alltså det var ju en möjlighet för oss att starta, att man kan starta upp och så finns det en kunskapsbank med en gång. Man går med till Sveriges konstföreningar så finns det en massa information där att hämta. Och man kan ansöka om utställningsersättningar och man kan fixa med utställningsförsäkringar och hur man skriver kontrakt och sådär. Det finns ett stöd där som gör att man börjar på en ganska liksom, bra nivå. Så det var viktigt för oss. Sen har vi förstått att det inte är så många gallerier som är med. Fast det trodde vi att man var, för vi är från Norrbotten. Där var en föreningsmänniska. Ja, men då har jag tänkt på också att man liksom, att man framåt som konstförening, alltså som den här organisationen Sveriges konstföreningar, eller i Danmark och Norge, att man kan bredda sig kanske ganska mycket. För någonting som är gemensamt är väl att man känner att det är den här utbildande rollen, ett pedagogiskt ansvar mot allmänhet och inåt i föreningen och utåt mot allmänhet eller mot de som jobbar på arbetsplatsen. Det är ju en gemensam funktion. Och då kan ju den funktionen se ut på många olika sätt och borde se ut på ännu fler olika sätt, tänker jag. Och det handlar ju om att skapa sig en ny självbild, kanske som konstförening. Och att man som konstförening kan vara ännu mer så här fristående aktör, kanske helt projektinriktad ibland. Målsökare, att man kanske även kan finnas till för en kort tid. Det kanske kan vara helt. Och att också att konstföreningarna kunde försöka bredda sig ännu mer i mångfald och ålder och etnicitet och geografisk spridning och sådär. Där kunde konstföreningarna fylla ett sånt där hål som jag pratade om innan. Det finns de där hålen som man kan dra nytta av. Jag avslutar med att tala om att nu har vi då flyttat i våras från 9 kvadratmeter till 140. Och det roliga är att det påverkar inte utställningarna att ändra dugg. Faktiskt. Men det är roligt att ha mer luft omkring sig. Och vi gjorde det för att vi hittade en jättebra lokal inne i stan. Och vi ville komma åt det centrala läget så att folk kan komma dit. Speciellt de unga också som inte har bil. Och det funkar med en gång, så kom det dit väldigt mycket fler människor och väldigt många yngre. Så det är himla kul. Och vi flyttar ihop med den här teatergruppen och Scratch, som vi blev lite kära. Så vi blev sambos. Och då jobbar vi ihop med genusgrejer och föreläsningar och så. Men vi har kvar våra ordinarie verksamheter. Så, men vi delar på lokalen och ekonomin kring det. Och så. Så sånt kan man göra. Man kan flytta ihop med folk. Det är lite enklare. Okej, tack så mycket.